På torsdag var det förhandsvisning av Vannos sommarutställning. Dragplåster till konstnärinnan Yoko Ono. Hon har arbetat med den här tanken om Wishtree sedan 1996. Och det har sitt ursprung i ett barndomsminne. I år tänker man att vi både förnyar, det är ett nytt anslag. Jag tror att många förknippar skulpturpark med tunga material, med det stadiga. Det här är en utställning som du blir delaktig i. Och så är det förvalta, vi aktiverar det som finns. Samlingen presenteras i en utställning med en av de konstnärer som redan är representerade, Charlotte Gyllenhammar. Charlotte Gyllenhammar är rikligt representerad. Jag blev inbjuden första gången 2000 och mitt verk då, det här stora verket Svindel, det blev invigt 2002. Och sen har jag nog återkommit i omgångar i mer eller större eller mindre skala. Tvillingarna eller liksom paret, upprepning, likhet, spegling, det är någonting som jag kanske ser mer nu när jag ser det samlat och återkommer till det, att vad är detta? Jag upplever att här blir besökarna modiga och konstnärerna blir modiga. Och jag hoppas att det här smittar av sig på mig. Alltså att vi blir en stark utställningsverksamhet framöver.